God morgon och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 7, så det är därför jag ser så här jättetrött ut, för att jag är jättetrött. Det är jättestökigt här i vardagsrummet, men igår så städade jag hela sovrummet, flyttade ut massa saker och tog bort saker som vi inte skulle ha längre. Och så ska det ju in i förrådet, vissa av grejerna. Där är inte riktigt plats. Så här är lite så här avlastningsställe, men jag ska fixa det idag. Plocka undan här, städa. Sätta dit lite nya saker här. Som här har vi ju liksom en nätverkskabel som ligger. Nu blir hon helt galen. Nej, men vi ska ju koppla in denna. Men vi har inte köpt såna här spiksladdar som man kan liksom sätta fast det längs med väggen. För nu har vi ju en annan och den funkar inte med 500-500. Så Sebbe har ju den inkopplad i datorn nu. Så han kan inte få ut det med den, för att den är för gammal. Så nu har vi denna, så vi fick av Tilla. Och så ska vi köpa en till, så att jag också får en till datorn. Men det får vara till senare. Men den ligger ju över hela golvet. Och det ska den egentligen inte göra, för att den är i vägen och bla bla bla. Så ska vi så här fästa den längs med väggen. Nu har jag bara tagit på mig lite sköna kläder. Alltså, katthår överallt. I näsan och på munnen och nu har jag tagit på mig lite skönare kläder. Och tänkte att jag ska gå ut och gå en runda. Jag kan inte gå en särskilt stor runda, för att jag, alltså jag fick ju såna jävla skavsår på mina fötter, på hälarna. Alltså, det är nog de värsta skavsåren jag har haft hela mitt liv. Det har varit riktigt hemska, sådana stora äckliga köttsår liksom. Och jag gick en liten runda igår också. Och jag kände att den runda var liksom lagom. Om jag hade gått längre än det, så hade jag liksom, då hade det blivit värre. Man vill ju ändå att det ska läka. Nu så ska jag göra mig lite frukost, för jag har inte ätit, jag drack bara kaffe i morse. Jag har glömt att köpa smör. Jag var på Ica igår och handlade lite saker till Sebbe. Självklart så glömmer jag att köpa smör, vilket är det vi behöver. Det är lite tråkigt att äta macka utan smör. Så nu så tänker jag att vi ska ta tag lite här inne i sovrummet. Jag har ju pratat om det innan, att jag vill göra om här inne. Och det kommer hända, men inte just nu. Men alltså, här är så fult inne och jag trivs inte alls. Och det är jobbigt. Så jag tänker att jag ska försöka göra det lite fint i alla fall. Så här har vi det just nu. Jag tycker ju den här är... Oj, den var mysig. Jag måste gå och klappa henne. Hej! Hej Siri! Visa din lilla magen för mig. Jo, vad fin du är. Hon älskar att ligga här. Precis här på golvet. Det är jättekonstigt. Nej, men jag tycker ju att sänggavlen är så jävla ful. Jag tycker inte det är snyggt längre med, med en sån här sänggavel. Jag tycker det ser alldeles för stelt och typ... propert ut. Och sen så gillar jag inte det gråa längre. Våra sängbord är alldeles för stora för det här rummet. Den som står där på andra sidan står liksom på fel håll för att det ska kunna få plats. Så
sängbord behöver vi köpa senare också som är mindre och inte tar lika mycket plats. Vi köpte ju dem när vi flyttade in i den andra lägenheten och det sovrummet var mycket större. Här på väggen har vi en lite spännande situation. Jag har tagit ner en tavla där och sen så har det liksom inte hänt någonting. Jag har två nya lampor. De här. Just nu passar de inte in så jättebra för att allting är så himla grått här. Men de kommer att vara snygga sen. När jag ska göra om här. Men de här har jag fått låna. Vi har typ alltid en sån här kattleksak i sängen. För om katterna är skitjobbiga på natten och vi inte pallar gå upp och ta dem. Så kan man börja leka med den och så kommer de direkt. Som ni ser här. Det kom en Selma på direkten. Men nu skulle jag ju faktiskt städa eller rädda här Selma. Så, nu ser det lite trevligare ut. Det här täcket, alltså det är så jävla mysigt. Men det är ganska fult. Plus att det är helt i sönder för katterna har rivit i det. Så det har blivit såna här typ vita streck överallt. Hej Selma. Den jävla bollen har de lekt med i natt. De har haft den under sängen. Lekt som fan. Jag ska se om jag hittar en tavla. Jag vill inte ha den. För den hade jag uppe innan, men där är rosa i den och jag vill inte ha rosa. Så, nu ser det inte så konstigt ut när det saknas en tavla. Alltså egentligen så tycker jag att den är helt okej. Men den där tycker jag är så jävla ful. Men det får vara så länge. Detta är liksom inte alls så här färgskalan som jag vill ha. Jag tycker det gråa är fult. Jag vill inte bara ha grått, vitt och svart liksom. Jag vill ha lite värme. Nu ser det inte lika konstigt ut i alla fall. För det har sett väldigt konstigt ut att det fattas en tavla. Jag ska köpa en sänggavel som är av trä. Vitt trä som man kan sätta saker på ovanpå. Nu tänker jag att jag ska ha luftfuktaren där på. Och istället för att ha tavlorna på väggen. Så ska jag ha någon som lutas mot den och så kanske lite växter och sånt. Och sen då mindre sängbord som inte är gråa. Sen så ska jag sätta någonting här på denna väggen. Köpa en ny sån här för jag tror inte den här återhämtar sig. Efter att Selma har grävt upp rötterna. Ni kan se här, kolla. Hon har liksom grävt upp rötterna helt. Så ska jag köpa ett mindre sminkbord. Så att jag kan sätta det ända in vid väggen. För detta är så jävla stort och det är så gammalt och äckligt. Jag vill inte ha det med. Liksom vårt sovrum just nu är så... Det är liksom möbler här inne som inte passar in här för att de är alldeles för stora. För det här lilla sovrummet och det är inte alls den stilen som jag vill ha. Och det är så kallt och det typ fattas grejer. Det känns liksom som att... Ja men typ att vi håller på att flytta in här och det inte är klart. Och jag ska även byta ut den här gardinen. Den är ju mörkgrå och jag vill inte ha det utan jag ska köpa. Det finns ljusgråa. De ser typ lite vitbeige ut på Ikea. Som också är mörkläggningsgardiner. Det är samma gardin som denna fast en annan nyans. Så sådana vill jag ha. Jag ska faktiskt ta en liten paus nu i fixandet. Inte för att jag fixade särskilt mycket i sovrummet. Men jag kan inte göra så mycket där. Alltså jag har jättemånga idéer.
Det har jag. Jag har planerat ut det helt. Men jag behöver pengar. Jag såg att det hade kommit ut lite jobbannonser igår. Så jag tänkte att jag ska sätta mig och söka dem också. I våras och typ hela sommaren. Alltså det fanns typ inte en endaste jobbannons ute. Ja, men med corona. Men nu så är det faktiskt, det kommer ut mycket. Det finns ganska mycket att söka. Det är jättestor skillnad från, ja men från i våras och somras. Och liksom alla svar som jag fick under våren och så här var bara, ja men typ att, känns det som du sökt finns inte mer för att jag söker mycket jobb genom bemanningsföretag. För att inom de branscherna som jag har erfarenhet inom, ja men som lager och typ produktion, industri, så här. Alltså det är typ bara bemanningsföretag som har hand och sånt. Så då har jag bara liksom fått som svar att tjänsten liksom inte finns mer för att företaget har valt att dra in tjänsten. Och det är ju liksom på grund av corona som har varit. Men nu är det liksom väldigt mycket ute. Så det känns ju ändå bra att... för det var liksom så här, det fanns ingenting att söka. Förutom typ så här... vissa företag som typ bara jobbar i kundtjänst. Men det är egentligen inte kundtjänst utan du jobbar som säljare. Och jag tänker inte jobba som någon jävla säljare. Typ såna här, så det var jättedåliga dammsugare som kostar 70 000. Och man bara, nej, tack. Jag tycker det är så sjukt att de jobben ens får lov att komma till... alltså får ens lov att läggas ut på... alltså Arbetsförmedlingens hemsida. Alltså jag tycker de borde ju ändå reglera det lite. För det är massa såna här skitjobb som... ja men alltså där företagen blåser folk. Jag tycker det är så sjukt att det får lov att ligga ute på... Arbetsförmedlingens hemsida. Så det är ju ändå staten liksom. Skitkonstigt. Jag har fastnat här framför datorn. Sebbe kommer hem snart för att han är sjuk. Så han ska komma hem från jobbet. För han har feber och skit. Så han fick köra hem. Hej. Hej. Oj, hej. Jag tror inte jag har tvättat honom. Nej, jag behöver Vill du ta ner en sån till mig, Sebastian? Den översta. Nej, du vill ta runt så som inte öppnade. Nu ska jag göra lunch till mig själv här. Var det säkert att jag var sjuk? Ja. Så jag har livabröd. Så jag har lite picklad rödlök. Picklad morot. Sallad. Hummus med vitlök. Lite tomater. Och sen den här osten är så jävla god. Det är vegansk fetaost. Så ett bröd. Så börjar jag på ett lager med hummus. På hela brödbiten liksom. Sen salladen. Och så tar jag tomaterna och bara skär dem på mitten. Så tar jag löken. Och så morötter. Och så avslutar jag med att bryta lite fetaost ovanpå. Så ser det ut så här. När det är klart, det är jättegott. Alltså den här fetaosten är riktigt god. Och så viker jag ihop den. Så. Jag ska
ta bort grejerna som inte ska vara här. Jag ska ju ha en lampa här. Jag tänker att den ska stå där. Vi har den här. Den här, den är svart. Och sen så tror jag man sätter lampan där. Sen sätter man den på själva glödlampan. Men jag måste hitta en lampa. Den var för stor. Då testar vi nummer två. Så. Och den. Så tror jag. Så. Och nu står den på plats. Blir inte det ganska bra? Alltså. Lampskärmen känns typ lite för liten. Men sen samtidigt så tycker jag ändå att det typ ser lite intressant ut. Och det. Det är lite fint att få in lite av det här. Naturfärgade. Båda mina paket som jag väntar på har kommit till ICA nu. Så jag ska springa dit, hämta paketen, plus att jag ska köpa dricka till Sebbe. Jag är så taggad på paketen. Det ena är ett paket från H&M och ett från Lyko. Och Lyko så är det hårgrejer för att jag ska bleka håret. Och sen H&M så är det lite kläder. Oj. Alltså jag hatar mascara. Och det här är anledningen. Det blir alltid svart här. Alltså jag hade ingen aning om att paketet skulle vara så här stort. För att i vanliga fall skickar H&M alltid typ påsar. Så jag tänkte att det kommer en påse. Så jag hämtade ut det här. Och det här. Oj, gjorde du inte det? Hur öppnar man den här jävla paketet då? Nej men, Selma. Hon har tagit den. Jag svettas. Ja, det gör jag med. Mm. Nu ska vi se. Oj, vad mycket det är. Bröllopsklädning. Vinterjacka. En sån här. Sen så har jag massa grejer till Sebbe också. Till bröllop, kavaj och byxor. Den här har jag köpt. Den var på rea. Det är en vinterjacka, så jag tänkte varför inte? Det är snart vinter liksom. Sån här jättestor, puffig beige. Lite så kul i höst. Eller i vintermörkret. Jag har en annan vinterjacka, men den är typ lite för liten. Jag köpte den för några år sedan. Den sitter jävligt tajt. Så jag kände att jag behövde ha någonting nytt. Denna var ganska stor. Men det tycker jag är skönt. Och så kan man ha tjocktröjor under. Vi har den här koftan. Jättefin. Med så här bling bling. Så här ser den ut. Jätteskönt material. Och så då bling blinget. Så här. Hade kanske kunnat ha en storlek mindre. Detta var L. Jag tog den i XL också. Jag köpte två stycken för jag har en i XL också. Men jag tror den här blir bra. Så får jag lämna tillbaka den andra. Sen så har vi en klänning som jag köpte. Svart så här. Typ velvet material. Så den är ganska. Är detta ens framsida? Jag tror det. Väldigt urringad. Så här. Utsvängd och stor i midjan. Jag tror jag ska behålla den. Det är liksom en så här bra. Basic vardagsklänning. Sen så har vi. Den här. Alltså det blir så jävla mycket plast överallt när man beställer. Så. Jag gillar liksom mönstret. Kanske hade kunnat ha en storlek mindre. Men sen samtidigt så tänker jag att men jag vill ha lite oversize. Och sen så vill jag kunna ha tjocktröjor under. Sen så köpte jag två stycken av den här klänningen. Som
jag har tänkt ha på bröllopet som vi ska på. Den här ordern ska jag säga att den var inte billig, den gick på typ 5000. För att jag har beställt saker till Sebbe också och vi köpte ju typ så här 30 storlekar av varenda plagg för att vi inte vet. Men här är den i alla fall, den är ljusgrön. Och så är den ganska lång. Denna är i storlek 44. Så jag tänker att jag provar den först, för det var den minsta jag köpte. Den ska liksom inte sitta tajt. Så, nej. Här är ju en sån riktig strypkrage på den. Vi ser. Så här. Den är ju mycket längre på mig än vad den var liksom på bilden, men jag är också väldigt kort. Så jag vill kanske vänta att, jag vet inte. Alltså jag tycker att den sitter konstigt. Den är liksom väldigt så här. Jag tycker att den sitter så konstigt här över detta partiet. Och sen så typ, den här sömmen blir ju helt sned liksom. Sen så har vi, det var en kavaj. Den är inte min. Det här tror jag är mjukiströja. Har vi ett par byxor. Jag tror inte de här kommer att snygga på mig. Men jag chansade när jag köpte. Okej, så mjukiströjan tyckte var skön och fin och så här. Men byxorna tycker jag inte om så mycket. Alltså, jag fattar inte varför de måste göra byxorna 3 meter långa. Alltså, de här är jättemycket längre än mig. Plus att det blir jättekonstigt för att de ska ju vara liksom tajta i benen. Alltså de här kommer bli jättelösa på mig för att det är stretch. Så de kommer liksom att lösa i låren. Nu är de ganska tajta, men det kommer ju liksom lösas upp när jag använder dem. Och sen så börjar liksom den här flaren på benet alldeles för högt upp för att mina ben inte är så långa som de tycker att de ska vara. Och sen sitter de jättekonstigt på rumpan. Och typ fickorna är alldeles för långt ner. Så det ser ut som jag har en hänger av. Jag som vill ha ett par sådana här byxor. Det fick jag inte. Okej, här har vi. Jag har köpt 6 blekningar tror jag det är. För att jag ska ju bleka mitt hår. Och jag har väldigt mycket hår. Sen har vi en hårkur från Hjärtligt. Man kunde ha den här hårbotten för att återfukta och sånt. Så det är därför jag köpte den. För att jag har ju jättemycket problem med min hårbotten. Sen köpte jag en hårolja från Olaprix. Detta var också någon sån här för hårbotten. Som man kunde ha i för kliande hårbotten. Och det står här inpackning, vårda hårbotten och förebygga mjäll och klåda. Kontrollera kraftigt sebum. Utsöndringar. Sebastian, det här är någonting för dig. Du borde använda denna. Va? Den här borde du använda. Du får ju jättefettigt hår. Alltså. Den ska kontrollera det. Oh, nice. Och sen en sån här Olaplex. Nummer 0. Nu ska jag göra kvällsmat. Och jag ska göra så här fetaostpasta med tomat som jag har sett på TikTok. Så här är fetaost och så har vi tomater. Jag la på lite basilika. Och så ska jag hälla på olivolja. Och så ska jag sätta in den här i ugnen. Jag kom ju på nu efter att det har gått jättelång tid att man kan ju ha vitlök på. Jag tänkte skala några klyftor och pressa på ovanpå. Nu ska jag plocka ut den här. Då ska vi röra ihop det här. Och här har vi slutresultatet av maten. Vi hade på lite sån här krydda också ovanpå. Jag ska
ska ta mitt smink och sen så ska jag hoppa in i duschen. Jag känner att jag behöver vara lite, vad är för konstiga djur? Jag behöver vara lite fräsch i morgon. Jag ska på en arbetsintervju. Det var så tråkigt för att jag har köpt så här 30 dagars biljett. Så ska jag ju ta bussen imorgon. Så gick jag in och kollade nu och jag har 4 timmar kvar. Så jag fick köpa en vanlig biljett. Alltså jag har ju beställt hudvård. Men alltså de paketen är lite så här, jag vet inte var de är. Och jag har typ ingenting kvar av någon av mina rengöringar. Så jag börjar få lite panik. För att det står så här att det är importpaket. Och så står det att jag har blivit aviserad via mail. Men det har jag inte ens blivit. Så jag tänker om jag kommer ihåg imorgon så får jag typ ringa till kundtjänst på Postnord. Och fråga om de typ kan skicka mailet som de inte har skickat. God morgon. Idag så ska jag ju på arbetsintervju. Så jag ska vara 9:00. Så jag har varit uppe sen 6 nu. Jag gick upp lite efter 6. Försöker vara lite tyst för att se på sover. Jag har min nya jacka. Som jag har köpt på mig idag faktiskt. Nu ska jag bege mig. Nu är jag hemma igen. Jag håller på att sitta i telefonkö till Postnord för att mitt paket, mina paket är det. Ditt samtal står som nummer 39. Oj, det gick snabbt. Jag var på 64, precis. Arbetsintervjun gick bra, jag hoppas jag får jobbet. Jag fick inga bra svar på kundtjänsten så jag får avvakta några dagar, se vad som händer. Sebbe håller på att koppla in nätverkskabeln som har legat i soffan jättelänge. Så just nu ligger den också så här på golvet. Men vi ska köpa sån här spik så vi kan sätta fast den sen. Alltså jag var ute och slängde sopor och jag var med om det typ äckligaste någonsin. Alltså det låg seriöst en fisk på golvet. Och det luktade så extremt äckligt. Och någon hade typ så här kletat mat på typ så här alla pappers kartongkärlen. Så det var jättemysigt. Alltså man undrar vad det är för idioter till grannar som vi har för vårt soprum är så äckligt. Jag har gjort mig en kopp med kaffe. För jag drack ju inte det i morse så jag känner mig lite så trött. Vi jobbar ständigt för att bli bättre. Vill du medverka i vår automatiska kundundersökning, kontakta vi dig efter avslutat samtal. Nu sitter jag i ännu en kundservicekö. Denna gången till Arbetsförmedlingen för att jag fick något sms om att jag hade någon aktivitet imorgon. Vilket jag, alltså det står ingenting någonstans. Jag har inte... Du har plats 54. Ja. Jag har liksom inte fått någonting om att jag skulle ha någonting. Så jag bara undrar vad fan det är. Och sen så skulle jag ha så här svarat på en grej. Eller senast imorgon. Jag svarade redan i fredags. Jag har inte fått något svar. Jag fick inte svar igår. Och jag har skickat mail idag. Och jag har fortfarande inte fått svar. Så jag... behöver liksom fråga om det också för att det kommer säkert bli så här att jag inte får någon ersättning om jag liksom inte har gjort det. För man måste ju göra vissa grejer. Men jag redigerar en video samtidigt i alla fall så. Förlåt, alltså Arbetsförmedlingen är seriöst den tråkigaste jävla myndigheten att ha att göra med för... Alltså allting är jättedåligt. Ingen har koll på någonting. Ingen vet någonting. Man måste själv vara som en jävla hög och ringa om saker för att de gör fel hela tiden. Och så måste man ringa och säga, ni har gjort fel. Och de bara, oj, ja det har vi gjort. Och som nu när jag ringde, aktiviteten då som var en aktivitet var ju att jag skulle ha valt det här imorgon. Men
Jag har ju inte fått någon information om hur jag skulle gå tillväga om det. Och det har jag ju försökt få nu i flera dagar men inte fått svar. Och det är liksom inte så att det stod i aktiviteten om hur jag skulle... Om jag skulle ringa till kundtjänst imorgon, om det var det som aktiviteten. Om någon skulle ringa mig. Eller om jag skulle få ett mail. Eller om jag behövde skicka någonting. Eller, alltså ingen information. Och man blev så trött. Det var som nu när jag skulle bli utskriven. Då hade de sagt innan bara, men vi har skrivit upp att du blir utskriven. Det var den 31 augusti. Och du behöver inte göra någonting utan det är inlagt och du kommer bli utskriven då. Fortsatte få mail och sånt från dem, tyckte det var konstigt så jag jag använde chatten för den funkade då. Och så skrev jag det bara, ja jag skulle bli utskriven då och fått information om det men det verkar inte som jag blivit det. Och nej, såklart hade jag inte blivit det. Eller typ så här. I Ljungby, när jag skulle på ett möte fysiskt och personen jag skulle på möte på hade skitit i att komma till jobbet. Och jag stod utanför och ringde kundtjänst och bara... Och hon bara, vill du boka om och så här, eller vill du sjukanmäla dig eller så? Jag bara, alltså jag står utanför, kan ni släppa in mig? Alltså det är sådana saker hela tiden, det är så sjukt. Och just det här med att man måste... Alltså hela tiden har den här stressen med att man typ måste ringa dit med varenda liten sak och fråga för att det är alltid någon som har gjort fel. Och man blir ju helt paranoid för om en sak går fel så drar de ju typ in pengarna man får. Och det kanske man inte vill. Jag måste ta ner tvätten. För den är torr nu och så tänker jag att jag ska tvätta den andra tvätten som är kvar. För vi har en del ljusa kläder. Som behöver tvättas. Jag fick plocka ut mina linser för jag blev jättetrött i ögonen. Men jag har lagat mat. Här har vi dagens middag. Det fick bli pizza för vi hade en till sån här pizzakit. Bara att vi, den här använde vi inte. Pizzasåsen för att den är så jävla salt. Och det är så äckligt. Så jag hällde på tomatsås bara. Jag ska... duscha. Egentligen så hade jag tänkt att jag skulle tvätta håret idag. För att jag skulle färga håret imorgon. Så att jag har tvättat det så liksom det inte var några produkter i det och så här. Men jag var ju på arbetsintervju idag. Och det var för ett bemanningsföretag. Och det brukar vara så att man liksom är på intervju där. Och sen om de liksom är intresserade så skickar de en vidare till kunden de har. Och sen så brukar man få åka ut och kolla där och så. Och så får de bestämma om de är intresserade. Så imorgon så ska jag till det här företaget som uppdraget gäller hos. För jag ska vara där 9:00. Så jag kan ju inte göra det idag. Och jag vill liksom inte ha fult hår när jag kommer dit där. Så min plan är då att jag ska dit. Och efter att jag varit där så ska jag tvätta håret och sen ska jag färga det. Jag behöver gå upp ganska tidigt imorgon. Så jag tänker att jag ska försöka
somna ganska tidigt. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Följ mig jättegärna på Instagram. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.